Lycka till. Här sitter jag med Marie. Hej. Hej. Du, det här är en riktig 30-års firande plånbok. Ja, du kan inte sluta fingra på den. Nej, den innehåller nog en del kontokort kan jag tänka mig. Ja, snor de inte. Du, Marie, känner du lite nervös nu under vad som komma skall i det här klippet? Nej, men jag blir ju det nu. Lite? Ja. Va? Ja. Kan inte du göra så att du påar det här klippet? Nej, men snälla, gör inte en Ingvar nu. Ja, men nu så kan vi ju bara prata efteråt. Så säger jag bara, här kommer mitt klipp. Här kommer mitt klipp. Hej Marie! Ja, men tjena. Vad roligt att få träffa dig nu. Alltså jag tillhör ju de som har växt upp med det här programmet verkligen från start och spelade i princip varje vecka för min syster är gammal simmare. Så vi köpte lotter varje vecka och vuxit upp med det. För Bingolotto är verkligen live. Mm. Och det gör ju också att det kan hända en del överraskningar i programmet. Mm. Så nu så ska vi sätta dig lite på prov. Mm-hmm. Vi ska spela Maries bingo. Här har vi 9 påståenden. Mm. Vissa är falska, vissa påståenden, vissa är sanna. Ja. Och så gäller det att få bingo också då. Ja, men här ser jag ju direkt. Se, jag tar det här lilla först. Du får 3 chanser. Men alltså, hur fasen ska... Okej. Okay. Ja, jävlar. Jag satte ju för fasen skottet också. Det var helt sjukt. Du glömt läsa ettans bingo. Alltså, vadå läsa... ett helt bingo. Glömt gör det? Nej, det kan jag inte ha gjort. Nej, det har du inte. Nej, åh gud. Haft med mamma på jobbet? Ja, det har jag. Tar du och grattar din mamma? För nu kommer din mamma här! Va? Så kan vi säga grattis på morsan på riktigt! Mamma! Va? Nu är du lurad, va? Haft ketchup i mungipan? Nej, det tror jag inte att jag har haft. Nej, det har du inte haft. Den här känner jag ju igen och det var ju inte jag som startade den. Det här var under uppesittarkvällen. Herregud! Nu brinner det lite. Och helt plötsligt så bara såg man att det började fatta eld. Och jag tror inte jag hade rätt mycket träddekor också. Så man tänkte att men nu kanske inte blir någon mer uppesittarkväll här. Du har klarat bingot, garant! Yes! 3 rad! Ja! Maries bingo, Marie Serneholt. Ja, vad vinner jag? En ny lott.